Tja och välkomna till den här vloggen. Idag har jag tänkt att vi kör en vlogg eftersom det är ganska bra väder. Men det är lite mörka moln lite överallt, så det kanske blir regn också. Men då får vi lösa det helt enkelt. För idag så tänker vi skjuta med vapen, alltså big guns. Så vi har varit och köpt lite grejer som vi ska skjuta på för att det ska bli lite roligare. Så vi ska försöka splasha grejer och lite allt möjligt. Och ja, vi får se vad dagen har att erbjuda helt enkelt. Men jag tycker vi kör igång och välkomna den här dagen med en stor kram. Vi kramar här. Nej, nu kör vi och skjuter lite vapen. Let's go. Alltså, vi ska inte skjuta vapen, vi ska skjuta med vapen. Let's go! Woo! It's all in my heart if you want it. I don't deserve it. I just wanna know. Det här är en småviltstudsare. Kaliber 22 Remington. En Saco Vixen heter det, med matchpipa. På den sitter Trikon 50-20x50. Lite mer långhållskikare än de standardkikarna. Jag har ingen ljuddämpare på denna som jag har på den andra. Detta är mitt nyförvärv. Den där ser en Blaser R8 Success med tomhållskolv. Magasinet sitter här under som du kan plocka bort. Kaliber 30-06 med en Stalon-dämpare på. W110 heter den modellen. Swarovski Z6 1,7-10 belyst på med flipskydd, straightpull-mekanism, vilket innebär att det bara laddar bara så, ja. Precis. Där har du belysningen på kikarsiktet dag och natt. Så tittar du i den nu så ser du att det är en punkt i den. Så ja, en orange punkt. Precis. Jävlar vad stabilt det känns. Alltså bara att jag håller oss här och håller ju inte jätteordentligt, men det är inga leksaker, det är riktiga vapen alltså. Det är inget paintball i världen, det är ingen soft airgun, utan det är riktiga jaktvapen. Så om du hade skötit mig med en sån här så hade jag dött. Det hade inte varit jättebra för dig. Nej, alltså, jag har inga funderingar på att bli skjuten, men jag tänker om man hade råkat träffa en människa så hade man fått allvarliga skador. Alltså. Ja, det är alltid säkerheten framför allt. Vi har riggat upp här framme på skjutbanan innan, fällt ner bommar och allting sånt, här står skyltar. Så ingen utan, alltså, ingen med obehör kan komma in här, så att säga. Nej, så vi inte träffar någon joggare som kommer. Precis, det vore med väldigt olyckligt. Jag är helt värdelös med sånt här. Jag har ingen aning vad det egentligen är. Jag har glömt allting för 2 sekunder. Det enda jag vet är att man ska vara, tänka på säkerhet och skjuta rakt. Det är det jag har lagt på minnet liksom. Men sen, ja, vi får se helt enkelt. Här ser vi skillnaden på skotten vi kommer använda idag. Detta är en klass 1-patron, vilket innebär att du får skjuta björn, älg, hjort. Alla större viltslag med det som finns frilevande i Sverige. Jag även hängnar då. Detta här är 22-22 som du som max får skjuta rådjur med. Det är en viss skillnad på dem som ni ser. Detta är en övningsammunition. Detta är en jaktammunition. Så vi provar. Nu ska vi se vad som hur de går. Det här är då en sur vattenmelonsmak. Och det här är mitt finger. Skillnaden mellan dem är att den här kan man äta. Den här kan man inte äta. Nej, nu får vi lära oss lite grejer i mina vloggar också. Det brukar inte vara så att man får lära sig något, för att jag är rätt mycket såhär, skitsamma, man bara kör. Men nu när vi kör med riktiga vapen liksom, så är det mycket säkerhet och då lär man sig mycket också. Som jag har fan lärt mig massa grejer då. Men som sagt, lärorikt då. Dock ska jag döpa det till, jag måste få mycket visningar nu, så jag ska döpa det typ till så. Sköt på en människa, skjuter på människor. Och så är det en sån plastgubbe. Clickbait master Jonte. Nej, jag kan inte clickbait det. Hatar clickbait. Och så tänker jag att vi kör ett montage härifrån. Eftersom ja, vi ska skjuta på lite olika grejer, så kanske jobbigt om vi hela tiden snackar igenom varje grej. Och så när vi sköter klart, då kan jag prata om. Då kan vi liksom prata om vilken grej vi tyckte var roligast att skjuta på. Vilken som var coolast och gav mest effekt. Så det tycker jag vi kör. Så vi kör ett litet fett montage nu. Nej, dags för montage. Let's go. Montage mode. Hej!
Tja! Men nu ska vi då testa skillnaden mellan dessa vapnen. Så vi har två stycken vattendunkar. Och så ska vi skjuta med det lilla vapnet och sen det stora vapnet. Så ser vi skillnaden när man väl träffar det. Så vi kommer nu börja med det lilla vapnet på detta. Och sen så kommer vi köra en till vattendunk med det stora vapnet. Så ser vi skillnaden på ja, vad som händer. Vi vet inte liksom. Så, let's go. All right. Let's go! Alltså satan, jag träffade ju lite lågt ändå. Ja, så här ser då vattendunken ut efter jag träffade den med lilla bössan. Och nu så ska då han skjuta med den stora på en annan vattendunk. Men sagt, så här blir det. Kommentera gärna nedanför nu vilken ni tror ger liksom störst splash. Kommer den andra dunken se mer förstörd ut än den här? Eller ser denna mer förstörd ut än den dunken vi ska skjuta på nu? Kommentera gärna innan och fuska inte. Det är inte bra att fuska, det ska man aldrig göra. Men sagt, den delades fram på mitten här med. Helt sjukt. Så jävla nice. Men sagt, nu ska vi skjuta med stora på en annan dunk. Och lämna en kommentar nedanför. Perfekt. Jag ser man skillnaden på jaktammunition och övningsammunition. Vi gick rakt igenom. All right, är ni redo nu att få veta vilken bössa som gjorde mest skada? Är det stora skottet eller det lilla skottet jag sköt med först? Som sagt, ni har lämnat era kommentarer och ingen av er har fuskat, hoppas jag. Det här är lilla bössan. Dunken är delad på mitten och grejs magiskt. Den är helt förstörd, går inte att använda det. Här är den stora bössan. Ett litet hål, ja. Ja, det kan man. Håller man här så fungerar dunken skitbra fortfarande. Liten spricka här uppe och givet ut ett utgångshål liksom där. Ja, den har tagit baksidan ut. Så ja, kommentera gärna också nu om ni hade rätt eller fel. Men jag tror att vi ska avsluta vloggen här också, eftersom nu ska vi bara åka hem och jag ska redigera och ta det lite lugnt. För det är rätt viktigt att ta det lugnt också faktiskt. Men jag hoppas ni tyckte det var roligt att kolla. Så fall får ni jättegärna tumma upp den här videon. Och sen får ni gärna berätta för mig vad ni tyckte om just den här videon. Lite mer information, jag kanske lär sig något nytt nu. Och det är skit, nej, i så fall. Ja, som sagt, som jag sa innan, man brukar inte lära sig något på min kanal. Men nu har vi äntligen gjort det med, så nu kan vi kryssa av det av listan att äntligen lärt sig något från Jonteborgs kanal. Glöm inte att prenumerera så missar du ingen video. Ha det nu riktigt bra. Sjöboj! Oi!